Däckhörnan i Hörby har ett brett utbud inom däck och fälg. Här finns däck för allt från motorcyklar och bilar till tyngre fordon. Vi byter hjul och erbjuder också förvaring. Med modern utrustning och stor kompetens ser vi till att hjulinställningen blir den rätta, vilket förlänger däckens livslängd och ökar säkerheten. Vi erbjuder även en stor mängd tjänster inom bilvård. Varför inte låta rekonditionera din bil så att den får tillbaka den där sköna nybilkänslan? Välkommen till Däckhörnan i Hörby.